avslutad. Svaret är ja. Och vi övergår till att debattera kulturutskottets betänkande 4, säkerhetsarbete i de statliga centralmuseernas samlingsförvaltning. Och ordet går först till Aron Emilsson, Sverigedemokraterna. Fru talman! Vår historia är vårt kollektiva minne. En orienteringskarta över vilka vi är och varifrån vi har kommit. Det är vår mänskliga kulturella odling och avtryck. Vår länk till de som gått före och de som ska komma efter. Att orientera sig kring vilka man är och vart man är på väg. Jag vill inledningsvis yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation i betänkandet. Jag konstaterar att utskottsmajoriteten ser positivt på att regeringen avser att aktivt följa hur säkerhetsarbetet utvecklas. Jag ser allvarligt på att regeringen under åratal har valt att negligera behovet av ökade resurser till svenskt kulturarv och Sveriges museer och behöver invänta en kritisk skrivelse från Riksrevisionen för att agera. Och inte ens då agera, utan snarare konstatera att man avser följa utvecklingen. Jag har under åratal drivit tesen att anslagen till den samlade vården, underhållet och eftersatta behov på kulturarvsområdet varit undermåliga och eftersatta. Däribland resurstilldelningen till Sveriges museer och däribland till centralmuseer. Idag kan vi konstatera att kvittot på den negativa resurstilldelning har renderat i ett antal allvarliga brister som Riksrevisionen nu pekar på. Brister som i huvudsak inte kan skrivas på de här enskilda museernas ansvarskonton utan regeringens bristande analysförmåga om orsak och verkan utifrån att styrmodligt behandlat kulturarvet under åratal. I betänkandet som vi nu debatterar så konkluderas citat. Riksrevisionens samlade slutsats är att centralmuseerna bedriver ett säkerhetsarbete som inte i tillräcklig utsträckning garanterar en rimlig grad av säkerhet för föremålen i samlingarna. Vidare bedömer Riksrevisionen att Riksantikvarieämbetet kan göra mer för att inom ramen för sitt museiuppdrag stödja museernas säkerhetsarbete. Granskningen visar att arbetet varierar i kvalitet mellan och inom centralmuseerna samt att flera brister som tidigare iakttagits kvarstår. Slutcitat. Och utifrån det här kan vi konstatera följande tre viktiga nedslag. 1. Säkerheten för en betydande del av vår nations mest unika kulturella arv är orimligt låg. Frågan inställer sig, är man nu beredd att tillföra adekvata resurser till museiväsendets mest vitala verksamhet? Att förvalta och förmedla vår kollektiva minne genom samlingar under säkra former och på vetenskaplig saklig grund. 2. Riksantikvarieämbetet gör inte tillräckligt för att stödja museernas säkerhetsarbete. Nej. Frågan inställer sig då, varför avslår regeringen och dess samarbetspartier konsekvent våra förslag om generella anslagshöjningar till Riksantikvarieämbetet vid varje budgetperiod som skulle förstärka myndighetens möjlighet till ökade stödinsatser markant? JÖK-samarbetet har alla möjligheter att tänka om inför kommande budgetperiod naturligtvis. Och där ser vi fram emot. Tärningen är kastad. 3. Flera brister som tidigare iakttagits återstår. Frågan inställer sig då. Har regeringen inte försäkrat sig om sakernas tillstånd vid museerna under tidigare myndighetsdialoger? Frågor kring access till samlingarna och säkerhetsklassning, adekvat registrering och inventering av föremålssamlingar är fundamentala i museiväsendet. Men på regeringen låter det som att det kommer som en nyhet att utskottsmajoriteten accepterar att man ska följa utvecklingen. Jag menar att man bör leda utvecklingen och säkra resurser till museernas viktigaste uppdrag. Insamling, förvaltning, forskning och förmedling av samlingarna. Och för det krävs ökade anslag inte bara till centralmuseerna utan också till landets övriga museer. Det är givetvis bra att regeringen i sitt svar på Riksrevisionens skrivelse anför att man kommer att lyfta upp frågan på bordet med berörda myndigheter och säkerställa att myndigheterna vidtar lämpliga åtgärder. Det tror jag att de allra flesta kan skriva under på. Men faktum är att det finns ett politiskt ansvar att möjliggöra för museerna att ens kunna vidta tillräckliga åtgärder i tillräcklig omfattning. Och om regeringen tar situationen på allvar så bör den göra en översyn av hur resursbehoven faktiskt ser ut
för att kunna vidta lämpliga åtgärder och till riksdagen återkomma med förslag på hur den avser möjliggöra för centralmuseerna att bidra till en säker samlingsförvaltning. Sverigedemokraterna har föreslagit en utredning om ett långsiktigt hållbart faddersystem för föremålsdonation, en mycket begränsad destruktionsmöjlighet av föremål och att den vetenskapliga grunden ska förtydligas i museilagen. En betydande del av museernas huvudsakliga källa till objektiv och evidensbaserad informationsförmedling är rön utifrån samlingarna. Och sålunda fyller samlingarna en viktig funktion som källmaterial. Vitalt i vår tid. Det är också viktigt för framtida forskning om samtidens slutsatser. Det perspektivet är en viktig grund för att ta bristande vård, underhåll och säkerhet på allvar. Idag ser vi tecken på vilket behov det finns för den kulturarvsmiljard som Sverigedemokraterna budgeterar för. Vi ser eftersatt vård, underhåll och säkerhet i världsarv, kulturlämningar i skog, mark, kyrkor som tas i bruk och fornfynd både inom och utom samlingar som destrueras, stulits eller handlats med illegalt över gränserna. Bristande säkerhet vid centralmuseernas samlingsförvaltning är bara en av ringarna på vattnet. Regeringen anser att frågan inom denna skrivelse är slutbehandlad. Vi delar inte den meningen. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Åsa Karlsson, Socialdemokraterna. Fru talman. Vi behandlar här idag kulturutskottets betänkande KRU4, säkerhetsarbeten i de statliga centralmuseernas samlingsförvaltning. Den 1 augusti 2017 trädde lagen som reglerar offentligt styrda museer i kraft. I den lagen fastställs att museerna ska bidra till samhället och dess utveckling genom att främja kunskap, kulturupplevelser och fri åsiktsbildning. I Sverige har vi många museer och en mångfald av museer med olika verksamhetsinriktningar och huvudmannaskap. Museerna har en viktig roll att spela i vårt samhälle. De är en källa till kunskap om vårt förflutna och om vår samtid. De är en mötesplats där barn och vuxna kan mötas över generationsgränserna och gemensamt dela glädjen över en kulturupplevelse som genom berättelserna för människorna närmare varandra. 13 av våra museer har ett statligt åtagande. De museer som vi benämner som våra centralmuseer. De har samlingar som omfattar sammanlagt miljontals föremål som har samlats in under en lång tid och bevaras i skilda miljöer. Förvaltningen av museernas samlingar är en central del av bevarandet av vår kulturarv och utgör kärnverksamheten för museerna. Det vi idag debatterar är regeringens skrivelse, det vill säga regeringens svar på Riksrevisionens granskning av säkerhetsarbetet i de statliga centralmuseernas samlingsförvaltning. Riksrevisionen konstaterar att det finns säkerhetsrisker som behöver hanteras. Och nu har det tagits ett helhetsgrepp gällande säkerhetsarbetet på de centrala museerna. Granskningens huvudsakliga slutsatser är att föremålens spårbarhet är bristfällig. Och det beror på att föremålen samlats in under en väldigt lång tid och att museerna kommit olika långt med sitt arbete att registrera sina artefakter. Åtgärder mot stöld och skadegörelse är inte tillräcklig. Att skydda samlingarna från stöld och skadegörelse innebär en balansgång mellan att bevara samlingarna och att tillgängliggöra dem för allmänheten. Det finns en god kännedom om att förebygga långsiktig förstörelse. Men det är svårt för museerna att leva upp till önskad nivå. Museerna arbetar i flera fall med att hitta nya magasinlokaler som uppfyller önskvärd säkerhetsnivå. Och bristen på magasinlokaler har varit känd under en lång tid och har bland annat diskuterats i regeringens kulturarvsproposition. Beredskapen för plötslig katastrof är bristfällig och Riksrevisionen ser att det finns ett behov av att stötta museerna i detta. De flesta museerna har en katastrofplan, men de behöver bli bättre på att implementera den hos både personal och räddningstjänst.
Antikvarieämbetet behöver utveckla stödet i fråga om att förebygga stöld och skadegörelse. Och Riksrevisionen bedömer att Riksantikvarieämbetet lämnar ett gott stöd när det gäller att upprätthålla spårbarhet och förhindra förstörelse och katastrof i museernas samlingarna. Det behövs dock upprättas rekommendationer och riktlinjer för att förebygga stöld och skadegörelse. Kulturutskottet välkomnar Riksrevisionens granskning där man tagit ett helhetsgrepp inom säkerhetsarbetet. Och i likhet med regeringen så konstaterar Kulturutskottet att granskningen och dess rekommendationer är ett värdefullt underlag, dels för museerna i sitt fortsatta arbete, men även med att vidareutveckla en betryggande säkerhet för samlingarna, men även för Riksantikvarieämbetet i deras stöd till museerna. Socialdemokraterna och Kulturutskottet ser också positivt till att regeringen avser att aktivt följa hur säkerhetsarbetet utvecklas. Riksrevisionens granskning bidrar till en bättre fokusering på vad som bör prioriteras och ger en översyn över hur resursbehovet ser ut. Kulturutskottet föreslår därmed riksdagen att lägga skrivelsen till handlingarna. Och motiveringen till detta är att vi precis som regeringen konstaterat att Riksrevisionens granskning och dess rekommendationer är ett värdefullt underlag för de statliga museerna i deras fortsatta arbete med att vidareutveckla en betryggande säkerhet för samlingarna. Därför ser Kulturutskottet positivt på att regeringen aktivt och på ett ansvarsfullt sätt följer hur säkerhetsarbetet fortlöper och utvecklas. Tack för ordet. Tack så mycket. Och då går ordet till Annika Engblom, Moderaterna, som är nästa talare. Fru talman, anledningen till den här debatten är alltså regeringens skrivelse med anledningen av att Riksrevisionen har granskat hur säkerhetsarbetet på landets centralmuseer bedrivs. Och jag vill i det här sammanhanget rikta en stor eloge till Riksrevisionen som har valt att göra ett antal granskningar inom kulturområdet, bland annat museerna. Och det är till stor hjälp för oss i kulturutskottet i det utvecklingsarbete som bedrivs. I Sverige har vi en myriad av museer, någonstans mellan 1500 och 2000 stycken. De har olika inriktningar på samlingarna, de har olika ägare. Det är privata, det är statliga, det är regionala, det är lokala. Och de har olika ledningsstrukturer. För 13 stycken av de här museerna så är det har liksom en särställning då de är då statligt åtagande. Ett åtagande som faktiskt sträcker sig så långt tillbaka som till 1700-talet. Och åtagandet består då av ett särskilt uppdrag för samordning och samverkan inom sitt respektive ämnesområde. Och i den här granskningen av säkerhetsarbetet som Riksrevisionen har gjort har utgått dels från betryggandet av föremålen i samlingarna och dels som Riksantikvarieämbetet inom ramen för sitt uppdrag gör tillräckligt för att stödja museerna i det arbetet. Det här med säkerhet och säkerhetsarbete kan definieras utifrån många begrepp. Men i det här sammanhanget är det tre huvudområden som främst beaktats. Spårbarhet, det vill säga registrering och inventering av föremål, stöld och skadegörelse samt förstörelse och katastrof. Fru talman, resultatet av Riksrevisionens granskning både förvånar och är att tas på största allvar. Den påvisar nämligen brister på samtliga punkter. Brister i föremålens spårbarhet samt otillräckliga åtgärder mot stöld, skadegörelse, förstörelse och katastrof. Men viktigt i sammanhanget är att påpeka att det här inte gäller generellt för alla museer och att det finns omständigheter för dessa brister som jag tidigare varit kända. Men icke desto förty måste bristerna tas itu med. Särskilt i tider när vi kan förvänta oss framtida både översvämningar, bränder och andra klimatrelaterade katastrofer. Vi ser nu vad som händer i Venedig. En växande grov kriminalitet där handel med värdefulla kulturföremål utgör en del av verksamhetens meny. Och sist men inte minst, den allt mer försämrade säkerhetspolitiska situationen i vårt närområde och världen. Fru talman, andra världskriget. Två exempel vill jag ta, dåtid och nutid. Börja med dåtid, andra världskriget. Hitler och nazisterna stal ett enormt antal historiska konstverk under andra världskriget. En del av dem, närmare bestämt faktiskt 5 miljoner,
räddades av en allierad grupp som kallades The Monuments, Fine Arts and Archives Program. Det var konstkännare som riskerade livet, rent ut sagt, för att bevara vår gemensamma historia. En ädel och minst sagt fascinerande berättelse. Denna grupp har ju som bekant skildrats i en film regisserad av George Clooney, The Monuments Men. Men i verkligheten så var det inte bara Clooney, John Goodman, Bill Murray eller Matt Damon som utförde hjältedåden, utan så många som 300 personer från olika nationer. Nutid. Kriget i Syrien. Det är med förfäran som vi under den senaste tiden har bevittnat den brutala förstörelsen av flera tusen år gamla kulturskatter i Irak och Syrien. De antika platser som systematiskt förstörts har utsetts till några av världens viktigaste gemensamma kulturarvsplatser av UNESCO. Det är dramatiskt, inte endast för lokalbefolkningen utan för hela mänskligheten. Historiska minnesmärken och större föremål förstörs, medan mindre kulturföremål säljs på den illegala marknaden för att finansiera och stödja olika extremistgruppers eller kriminellas verksamhet. Föremål av unik historisk betydelse stjäls från museer och bibliotek eller plundras från arkeologiska utgrävningsplatser, varefter de smugglas över gränserna till EU eller andra delar av världen. Fru talman, i situationer som dessa vill inte vi att våra kulturarvsföremål ska hamna i katastrof, kris och krig. Självklart finns det inga garantier för att så sker, men förberedelsearbetet för att i längsta möjligaste mån förhindra och eller begränsa skadeverkningar kan vi i vårt välorganiserade och resursstarka land göra redan nu. Allt handlar om prioriteringar. Förberedelse i form av att redan nu stärka spårbarheten i samlingarna, se över rutinerna för vilka som har tillträde till föremålen, utbildning och övning av personalen för att kunna möta en förhöjd hotbild, undanforslingsplaner till ändamålsenliga magasin med mera, precis i linje med de utmärkta rekommendationer som Riksrevisionen uttrycker i sin granskning. Fru talman! Regeringens svar på Riksrevisionens granskning är väldigt kortfattad och tunn. Man instämmer med Riksrevisionens resultat och rekommendationer och meddelar att man aktivt kommer att följa hur säkerhetsarbetet i centralmuseernas förvaltning och samlingarna utvecklas. Och det är ju väl i det. Det kommer vi definitivt moderater också att göra. Både själva säkerhetsarbetet och regeringens aktiva följande. För i ordet aktivt ligger ett åtagande. Bland annat ur den aspekten, och det här förstår säkert fru talman, att tryggandet och bevarandet av våra kulturform är att betrakta som en del av totalförsvarsuppbyggnaden. Med av det som följer av planering och resurssättning. Det är vårt absoluta ansvar, både för generationer som gått och generationer som kommer. Med detta vill jag yrka bifall till kulturutskottets betänkande 4. Tack för ordet. Tack för det. Och därmed fanns det inga fler talare på kulturutskottets betänkande nummer 4, säkerhetsarbetet i de statliga centralmuseernas samlingsförvaltning. Är debatten därmed avslutad?